Två. Kör. Utifrån fyra Kalmar. Vi har två Finnskog Nox till täten som galopperar fyra Kalmar. Som andra då nummer ett Björlifanner, som tredje följer fem Alfalina. Med som fjärde tre Delenit. Bakom sex Järvsö Odin som följs av sju BV Sture. Sju BV Sture framför då nummer sex Järvsö Odin, längre ner också nummer fyra Kalmar. Nummer ett Björlifanner uppvaktar ledaren här i utgången av den första svängen där vi har två Finnskog Nox. Ett Björlifanner finns på utsidan när vi kommer upp till halvvarvet. Kilometertiden den är 1.26,5. Ny ledare med varvet kvar, ett Björlifanner har tagit över täten. Tre Delenit först fram i andra spår, och andra ytter för 7BV Sture. Invändigt läge 5 Alfalina. Följ därom av 4 Kalmar. Galopperar 3 Delenit. Vi har 6 Järvsö Odin avslutande. Men där framme så drar de på nu. Nummer 1 Björlifanner. Följd av nummer 2 Finnskog Nox. Upp till 1000 meters passering. Varvet på en 24,5. Skruvat upp farten där framme då Nathalie Blom tillsammans med nummer 1 Björlifanner. Som drar på allt jämt när vi ska in i den sista svängen här. Ett Björlifanner med klart grepp om det här i nuläget. Vi har nummer 2 Finnskog Nox som följer det bakom. 5 Alfalina, 6 Järvsö Odin. Men de provar, men har långt fram till nummer 1 Björlifanner. Vid upploppets början. Då testar även nummer 2 Finnskog Nox. Ett Björlifanner, 2 Finnskog Nox. Testar att utmana här sista biten in mot mål med 100 meter kvar. Ett Björlifanner före nummer 2 Finnskog Nox. Längre ut i banan spurtar om och gör upp om tredje priset för det är klart. Ett Björlifanner. Hederspris till segrande hästsägare. Nathalie, som är nominerad till året monterryttare på våran gala. Men nu satt hon i solken bakom Björlifanner. Wow, vad fin han var idag, Nathalie. Ja, men han var jättefin senast också, men behövde kanske det loppet i kroppen. Slog ihop det då i starten, så jag fick ta upp och backa med sist. Så nej, men helt fantastiskt kul idag. Kommer ihåg vad jag sa till dig inför Romestarten där när han var ute över 1600 meter, så sa du till mig att ja, men han är fin, men 1600, det är inte hans grej. Nej, och då vallade jag bort mig. Jag hade på järnskorna med brodd i och han trivs absolut inte med det. Så nu hade han sina päronaluminium som man nästan kan skära sig på som lövtunnor. Så att, då trivs han som bäst. Men du, när han får vara så här då och du får köra i det tempo som han själv vill och bara sköta sig själv. Han är ruggig då i klassen alltså? Ja, alltså han kan ju hur mycket som helst hästen. Och det är som jag sa till Patrik att vi har ju gummitrutor och allting på honom för att det ska vara lite säkerhet också eftersom att han är väldigt speciell. Men han har hur mycket kapacitet som helst så att ja, det gäller att ta tillvara på det. Ja, vart ska du ut nästa gång med han? Ja, tanken var ju på Romme här i V75 men nu hamnar han ju på 20 meters tillägg där. Men vi kommer nog ut där ändå om vi inte väljer Bergsåker veckan innan. Vi får se. Det är roligt att vara här. Ja, så är det. Du, unexpected moment i nästa då. Vad tror du? Ja, men det är första gången bakom bilen och sådär. Så att vi får se lite hur han kliver iväg. Han har inte visat riktigt moral till att göra jobbet helt rätt sen. Än, inte så. Som den här då? Nej, det är inte riktigt samma skalle. De är kompisar, men helt olika. Okej, okay, du är välkommen tillbaka i alla fall. Tack så mycket. Nathalie Blom som vinner och gör det tillsammans med Björlifanner.
Segrefilering får vi av Björli Fanner och Nathalie Blom. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up, for the champions, stand up.